Hej och välkomna till en ny video. Idag så ska vi ut och åka McLaren 720. Men först så ska vi gå igenom vad fan det här är för gammal bilskrälle. Så om ni är sugna på en 720 så kommer ni inte lära er skit av den här videon. Utan gå in och kolla på någon vettig så här motorjournalist. Men idag ska vi härja runt med den här rackaren. Jonas som håller i kameran, det är han som egentligen har liksom koll på vad fan det är för bil. Det här är ju Rickys bil. Han ringde till Jonas och sa så här: den går för sakta! Ska gå fortare. Men sen listade vi ut. Jonas, hade han någonsin slagit av antispinn? Nej. Så han hade inte utnyttjat full effekt? Nej. Den styrde jättemycket. Men han står där uppe. Men mycket vill ha mer. Så att då bestämde ni er för att stänga av antispinnen. Stänga av antispinnen. Då gick den bättre. Men mycket vill ha mer. Ännu mer vill den ha. Så då var alltså planen att vi skulle trimma loss lite med den här. Och Jonas, vad är det ni har gjort med bilen? Det är helsystem och steg två på den. Hur mycket mos får man nu när man steg två den 720? Det är inga som har bänkat dem i Sverige. Men runt 930 plus i motorn. Fy fan, Ricky. Alltså, håller inte du dig på vägen idag, då är du fan kört. Men om någon är nyfiken på den här bilen då, Jonas, du har ju en 720 själv som hänger på lyften här bredvid. Så uppenbarligen har ju du haft det bra omdömet och tjacka en sån här. De är tillverkade i England. Yes. Och första gången jag åkte med dig så lös motorlampan. Mm. Och då sa du så här ska det vara. McLaren är så här. Ja, det är ju en supersportbil. Så det är ju som alla andra supersportbilar att du måste lysa lite lampor för att det ska vara en supersportbil. Det är det som är liksom hela grejen med att vara en supersportbil. För en annan som har så här motorhypokondri som får för sig att allting är trasigt hela tiden. Ja, då ska du inte ha en sån här. Jag ska inte ha en McLaren. Men jag är jävligt eller nyfiken på. Ja, just det. Alla italienska bilar. Lamborghini också så? Ja, Ferrari. Alltså, jag orkar. Okej, så jag får helt enkelt ha med mig tejp i bilen så att jag får sätta tejp över motorlampan. Ja, men det ingår ju när du köper bilen. Så. Ja, okej. Okay. Och här är den obligatoriska silvertejprullen som man ja, men det är lite roligt. Lamborghini, Ferrari, McLaren. Nu köper de. Alla ingår i laddare. Laddare? Laddare. Aha, vad då drar de? De drar jättemycket ström när de står. Aha. Ja, till exempel nu håller den här på att fläkta loss. Ja, men vi går runt till andra sidan. Vi går runt till andra sidan. Klart vi ska gå runt till andra sidan. Vad tänkte jag? Det här är ändå en detalj som jag gillar. För det här blir ju, det blir ju så jävla naket. Doors alltså, go up, panties go down. Aha. Ja. Doors go up, dick goes in. Om du hoppar in och sätter bomb. Där står det ju battery. 41 dagar, om den bara står liksom på tomgång, tänkte jag säga. Eller vad, bara i förvaring. Ja, den kan stå en månad, sen är den tomt slut. Varför gör de det? För den är handgjord i England. Det ska vara så. Här har du nyckeln. Zegi. Den var en fräsig nyckel. Ja, snygg nyckelring också. Vart ska man göra den här? Ha bara. Det finns ett fack i mitten. För den att lägga, eller finns det ett måttanpassat också? Ja, det gör det. Va? Är det sant? Där nere. Här? Åh! Och sen perfekt när man har nyckelband, häftig nyckelband där. Sätter man i den där. Okej, men den här specen, visst har alla 720s kolfibermonokock? Ja, de har kolfibermonokock, men instegsgrejen här, jag vet inte vad exakt man heter. Den är extra val på den här från MSO. Okej, så du har Alcantara här va? Den här golvmatta, filt typ. Ah, okej, typ sån här. Yes, men det här är ju en av få supersportbilar till en rimlig peng som har kolfibermonokock. Så att den är extremt vridstyrd. Och det är därför det är lite stor tröskel när du ska komma in. Men nu när vi pratar pengar och sånt där. Vi pratar ungefär 2,2. På bevagnat marknaden för en sån här runt 1000 mil. Runt 2,2. Ny pris 3,5. Oj, det är så dyrt ändå. Ja, du kan ju spesa de här till oändlighet. Ja, det är sant. Men här är det ju alltid svart, mycket kolfiberratt, små detaljer och sånt där. Mm. Jävligt snygg inredning faktiskt. Ja. Den här bilen är ju röd under foliet. Så det ska bli jävligt kul. Ricky ska ju folera av den här nu. Och se, den har varit folerad sedan ny. Så det ska bli jävligt spännande att se hur skicket är under. Men jag tror att det kommer vara riktigt, riktigt bra. Jaha, mer det här inuti. Va? Jonas, den här prylen här. Det ser du inte så mycket på. Nej. Om kan jag starta eller? Nej, men tryck på startknappen en gång. Ingen broms. Oj, det där var snyggt. Och visst är det så att när den är nere, när man har det där, då har du bara typ shift light och race-läge. Ja, precis. Om du trycker en gång till på startknappen så är du på ACC-läget. Så nu är bilen på. Igång, ja. Så nu är den ju i normalläget. Sen har du de där knapparna till höger där. De här vreden? Yes. Vänta, jag ska hoppa in på andra sidan. Vad har vi då? Vi har C, vad betyder det? Komfort. Komfort, sport, track. Är det samma på, ja, det är samma på den? Yes. Och för att de här ska bli aktiva, då trycker man in den där va? Jajamän.
Sen kan du vrida dem till track. Då har vi T där. Och så får vi lite track. Så nu ändrades det någonting här i? Ja. Kolla, där är det mer väsentligt. Det här behöver man ju inte veta när man ska köra banan. Så det blir track. Och sen här, då kan vi alltså trycka på den här. Voila! Då betyder det att jag har det väsentligaste. Jag har växel, shift lights och hela grejen och hastighet. Det är det enda jag behöver ha när jag ska ut på banan. Ja, och sen här nedanför har du de vanliga varningslamporna. Ja, exakt. Så då är det bra. Motorlampan ligger här nere. Då kan man ha en tejpbit hela tiden. Ja, de har ju tänkt till att det är två displayer på vardera sida. Att man bara behöver tejpa lite men har kvar liksom. Ja, för det hade varit jobbigt liksom om motorlampan liksom flyttades runt på skärmen. Eftersom det alltid är digitalt. Så det är bra. Nu klickar vi det där. Då blir det alltså vanliga komfortläget. Ja, och i sport så ser det lite annorlunda ut. Men nu har vi sett insidan. Så ser man någonting på motorn? Nej, ingenting. Alltså ingenting? Nej, det finns inte ens en motorlucka att öppna. Är det så? Ja. Och här har vi ju spisen då. Härifrån kan jag ju inte göra någon service. Det kan jag ju konstatera på en gång. Men det jag är lite nyfiken på, det var vad det satt för motor. Jag ser ju faktiskt, jag har ju en fusklapp här. Ja. En 4 liters V8. Twin Turbo. Twin står för DOF. Det blir liksom dubbel. Och den heter ju 720. Är det så fiffigt för att den levererar 720 original? Ja, det är ish. Och sen när de satte dem i en dyno så levererade de ju mer. Så att det var väl därför de körde ifrån Ferrari och Lamborghini. Ferrari, Lamborghini. Det viktigaste här. Men hur kommer jag åt det här då? Vad är det du har gjort? Vi börjar med det. Vad är det du har gjort på den här bilen? För den var original när den rullades in här. Ja, vi har tagit bort allting här bak. Och sen så har vi monterat helsystem utan katalysatorer. Just det. Vi har fixat annan avgasrening. Men okej, okay, du säger vi har plockat bort lite grejer. Vingen. Ja. Bort. Bakskärm. Inte hela bakskärmen. Nej. Bort. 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 Rutan. Bort. Bort. Kofångare. Bort. Bort. Diffuser. Bort. Bort. Och sen massa timmar till med annat bös. Men bara för att göra det lite fiffigt här då. Vi har ju en 720 här, för det har vi förberett. Så vi går hit bort. Okej, okay, nu ser vi in här i junket. Men alltså, det här har plockats ner. Vad gör du med... För systemet ligger ovanför här nu som vi inte ser, men... Ja, det sitter där längst in så ser man någonting vitt. Där inne är downpipen. Okej, okay, så den har du varit på och pillat på? Yes, och den är utbytt. Spisen sitter ganska långt fram alltså. Ja, här är ju växellådan du ser. Motorn sitter en bit framför. Ja, fan, intressant. Fräna jävla bilar, alltså viktigt jävla bygge. Men, ja men då ska jag kolla på det. Titt vad fin den är. Ser ut som en jävla Batman-bil. Och när vi ändå pratar hur bilen var spesad på insidan. Här är spesad även med mycket kolfiberdetaljer, kolfiberhuv. Ingen kolfiber här. Alltså, hittar man ens en McLaren som ser exakt likadant? Ja. Det verkar som att det finns så oändligt med många olika alltså, grejer. Och, här har kolfiberspegel. Och spesar de på? Ja, alltså de har ju 3 kolfiberpaket och sen kan du välja MSO som är McLaren Special Operations. Och då kan de ju skräddarsy vad du vill. Okay. Så motorhuven på den här är ju en MSO-huv. Det är ju liksom ingen hyllvärmare. Och för att inte förknippas med MSB, för det är något helt annat. Dan Eliasson har ingenting med den här bilen att göra. Jag vill bara poängtera det. Det är väldigt viktigt. Ja, men då så. Jag är jättenyfiken på att höra hur den här låter. Och jag vill även att Ricky, du ska komma ner. Och så ska vi starta den här inne bara lite. Så om du, Ricky, går och ställer dig där bakom, Jonas. Jag startar nu. Alltså vilket jävla ljud. Jag hoppas verkligen att det plockas upp hur jävla magiskt det här var. Så att jag dreglar nästan. Jag börjar dregla. Är du nöjd, Ricky? Det där på varm måste låta så jävla. Fy fan. Jag är så jävla taggad på att prova den här ute på gatan. Ricky, är du redo? Ja. Bra. Nu kör vi.
frågan. Ricky, hur mycket skillnad var det? Väldigt stor. Det är väldigt stor. Väldigt stor skillnad. Så summeringen av Jonas jobb är väldigt bra. Mycket bra. Fy fan, alltså den går så in i helvete. Det är svårt att beskriva, men det är så här lugnt och tyst och städat och det känns som att allting är hur enkelt som helst. Det bara ge på full patte liksom. Och sen bara skottar iväg. Man känner trycket i ryggen. Helt galet. Alltså, nu har vi varit ute och brassat den här bilen. Det går inte att beskriva hur jävla bra den går. Alltså vi pratar en bil för typ 2,2 miljoner. Med 720 hästar plus original. Och sen alltså, är den trimmat till över 900 häst. Och jag kan säga så här. Redan på grundladd så börjar den där jävla antispinlampan studsa. Det är som en jävla julgran vet du, där nere. Så jag kan inte ens... Alltså, du behöver supervarmt väder. Du behöver riktigt varma typ slicks eller R-däck för att få ner effekten i backen. Så att det här är ju så dumt projekt så det liksom finns ju inte. Det är så jävla knasigt. Och sen är den äckligt jävla snygg att titta på. Jag hade lite svårt för 720 från början. För att när man fäller ner vingen så blir det som en... Det är som en hund. En bajsande hund tänkte jag säga. Nej, inte riktigt. Men ni fattar ungefär vad jag menar. Men så fort man trycker upp vingen så blir det ju, då blir det ju kaxig helt plötsligt. Men så här vill man att den ska se ut jämnt. Och sen här är ju aktiva vingen. Så när man bromsar så bara åker den upp. Alltså det är... Ja. Ja, det är en helt jävla galen bil. Så det bara spinner hela jävla tiden. Ja, jag är så lycklig. Och vi håller på att tajma in. Jonas, du har ju bra koll på när man ska liksom växla för att få de här. Och Ricky och jag trodde på riktigt att vi blev beskjutna när vi skulle åka och tanka. Wow! Kolla! Jag tror det var någon jävla skönt på riktigt. Fan, det var ju så tryck i nacken. Jag har ju rutan ner. Är du kollat att vi inte har något skott på det? Det var nästan så vi kollade. Vi trodde att vi blev skjutna i bilen. Men vi fattade inte att det var avgassystemet. För det lät så jävla högt. Och det bara small till i hela bilen. Och de som låg bakom i bilarna, de bara, i helvete. De trodde också att det var skottlossning. Nej, den här kombon är ju så jävla jag. Grått och svart. Det är ju så jag skulle vilja att min sån här ser ut. Om jag nu får för mig att köpa en McLaren. Jag är lite emot det där med motorlamporna. Det. Men som de säger, då kan jag inte ha Lambo eller ha Ferrari eller någonting heller. Och varför ska du ha det, Linus? För att man kan. Tänker jag. Nej, men fan, det är ju ändå kul att ha någonting att sträva mot. Så att, det vill bara kriga. Fortsätta kriga på jobbet och försöka göra smarta affärer. Men kul som fan att ni har varit med och kika. Gilla videon, kommentera och prenumerera. Så syns vi igen nästa video. Hej då! Okej, är alla redo? 3, 2... Nu stängde jag av. Nu då? Måste jag hålla in? Måste hålla in fotbromsen såklart. Ja, men jag håller bromsen. Hårdare. 3, 2... Key not found. Som sagt, det är en engelsk bil. Okej, nu kör vi. 3, 2, 1... Alltså, vad fan är det för fel? Femte gången igen. Nu kör vi. 3, 2, 1. Nu stängde jag av bilen, så nu funkar den. 3, 2, 1.